Men ni glömde dra av för de har en minuskassa på lunchen. Vilket är ditt bästa arbetsredskap? Svårt att säga, jag skulle nästan säga hela baren. Det här är en av favoriterna i alla fall. Vad skulle du säga är den viktigaste egenskapen hos en bartender? Ja, jag tror faktiskt att det är att läsa av lite grann sådär. Försöka träffa rätt i hur drinkar och vad gästen vill ha. Och ödmjukhet. Proffsig. Vilken är den vanligaste drinken som folk beställer? Det varierar ju. Gin tonic har ju gått mest faktiskt i alla år. Men det har ju blivit ett uppsving på cocktails och drinkar. Och nu är det faktiskt mest whisky sour skulle jag säga. Går väldigt, väldigt mycket. Vilken är din egen favoritdrink? Favoritdrink att göra varierar också givetvis. Men old fashion tycker jag är jättekul att svänga ihop. Faktiskt. Det tar tid, man gör det med kärlek, omsorg. Det är roligt. Hur gör man en old fashion? Ja, man rör tills händerna blöder. Nej, det är socker och det är en bitter, angostura bitter och whisky. Och sen kan det göras på många olika sätt faktiskt. Men en uppskattad god drink helt enkelt.